Nu. Ja, okej. Okay. Ja, Simon här, Ådal. Jag sitter här och vilar mina trötta ben. Vi har varit ute och vandrat här på gågatorna i Borås. Och det hände en väldigt rolig grej här på ett torg här borta. Jag gick fram till två kvinnor där och så knackade den ena i axeln och sa så här: visst kommer du från Ukraina, va? Och hon häpnade och sa: hur vet du det? Jo, jag går med Jesus och du är välkommen till gudstjänsten imorgon, som kommer att handla om att det är övernaturliga blir naturligt. Vi kommer att prata om andens gåvor imorgon och det är väldigt bra att få dem i funktion när man är ute på gator och torg så här. Det blir ju så här att samtalen blir också, de vill veta mer. Många vill inte veta alls, och många vill veta mer, och det känns otroligt bra. Jag har haft många fina samtal här nu, den här korta stunden vi varit ute.